Hi again. Jag ligger här i soffan och reflekterar lite över dagen. Det var kallt att cykla till Hemsö idag. Faktiskt, jag klädde på mig rätt rejält, men både fingrar och tår var det svårt att hålla värmen. Är det minusgrader så är det lite tufft att motionera på cykel faktiskt. Det var ett positivt besök. Det kändes som att det kan bli bra. Vi behöver nog varann, kan man säga. De här äldre herrarna behöver någon som kanske organiserar upp en del saker. De har nog inte direkt tänkt på att det finns platser för olika saker och ting, och jag tror inte att de direkt bryr sig så väldigt mycket om allting. Städning är kanske inte prio ett. Och jag tror att jag kan bidra med lite där. Kanske lägga upp några Blocket-annonser också, så att det går att ta sig fram. Det kan vara en bra grej. Jag tänker inte prata så mycket om vilka de är och så, för jag är rädd för att det kan vara någon som inte vill riktigt mig det bästa och ska liksom prata massa skit. Jag väntar med det så vi kan kanske bygga upp någonting där jag berättar lite mer. Sen. Siktet är i alla fall att jag ska flytta in där i mars. Nästa månad. Och jag har ju som sagt har lagt upp en annons nu på Blocket. Och hoppas på att det kommer några som kommer hit och tittar och är intresserade av min lägenhet. Jag tror att det är ganska stor chans att få den såld. Det finns ju ingenting i stort sett här på Gotland. Det vore bra med lite budgivning så jag kunde bli skuldfri. Det skulle vara en dröm. Jag vet inte vad jag ska göra med mitt hörnskåp och några andra saker här. Men det kanske går att sälja samtidigt som man säljer lägenheten, eller så får man försöka sälja på annat sätt. Så tänker jag nu. Får ta en sak i taget. Samtidigt som jag då lägger upp en jobbet-annons att jag söker nytt jobb. Jag kan ju liksom inte bara vänta på Arbetsförmedlingen och så, utan jag måste ju kroka allt jag kan. Där jag tycker att jag är en ganska bra person på att hitta på saker och utveckla saker och ting. Och att jag har stor erfarenhet av ledarskap i olika åldrar. Kan jobba hemifrån, men också i platta organisationer där den bästa idén vinner. Det är nog där jag vill vara helst. I skolans värld så tycker jag att vi uppnådde det en gång under en tid i ett arbetslag av alla år jag jobbade. Det var när vi drev en ekonomisk förening på Klintskolan. Det var intressant. Det handlade inte om pedagogik och egentligen skolverksamhet, utan det handlade om helt andra saker för att få in pengar. För att få elever till Stockholm varje år. Och då skapades en verksamhet som var platt och häftig. Faktiskt. Det är intressant. Det är konstigt att man inte kan ha det hela tiden i skolans värld. Ja, får vi se om någon som nappar. Som sagt var, på LinkedIn finns det ju en hel del av vad jag gör.
med mitt sociala engagemang och vad jag har gjort tidigare, det som har skapat mig till den jag är idag. Och det är väl som med oss alla, att det är ju vad vi har gjort och vad vi har i vår ryggsäck som har skapat den vi är idag. Det är faktiskt inte bara utbildning, utan det är ju erfarenheter, människor vi har träffat, relationer som har gått i kras, relationer som har varit bra, barnen, boendet, miljön, väder och vind och gud vet allt. Hoppas du också känner dig nöjd med vad du gör och har gjort i ditt liv. Det är inte så mycket man kan göra åt det som har hänt, men man kan ju lära sig någonting av det och utvecklas. Och gå stärkt ur det, tror jag. Ha det bra.